hoppa äpple ut i brygden. Släpp döden söm där in. Se dess form, min vän. Tydligt syns vad som döljs i den. Nu blir rädd för att locka Snövit så att hon vill ha en liten bit. Ska du ha en bit? Det är inte för dig. Det är för Snövit. När hon biter i det mjuka skalet, att smaka äpplet i min hand, kommer det att stanna talet. Hennes blod blir då tris och jag blir fagrast i mitt land. Men vänta, det kanske finns ett motgift. Ingenting får förbeses. Oh, här står det. Den som vilar i dödens sömn kan väckas till liv endast av kärlekens första kyss. Kärlekens första kyss? Va? Ingen fara för dig. Dvärgarna kommer att tro att hon är död. Hon kommer att begravas levande! Ha ha ha.